Vi ska kolla lite grann på hur man från en graf kan få fram vilken formel som en andra gradsfunktion har. Och vi har då den allmänna formeln för andra gradsfunktion. Här är ju y lika med ax upphöjt till 2 plus bx plus c. Eller f av x är lika med. Här skulle vi lika gärna kunna stå av x istället för y. Okej. Då har vi alltså en andra gradsfunktion uppritad. Vi ska komma fram till hur den ser ut på formeln, och nu har vi fått lite hjälp av att det finns ingen sån här term b av x eller bx. Men det behöver vi inte bry oss mycket om. Det här avsnittet kommer ju att uteslutande vara i algebrafunktioner. Så vi ska ange koordinaterna för två punkter på grafen. Det här är inte riktigt rätt därför att vi måste göra tre stycken. Så vi ska hitta tre punkter som ligger på den här grafen. Ja, men då gör vi det. Vi har ju en punkt där till exempel. Då måste vi kolla vart det skär på bra ställen. Ja, där har vi en bra punkt. Och där har vi en bra punkt. Så punkterna är ju, den där är ju 0,0. Den där är 1, -1. Och den sista är ju då 2, -4. Så då har vi angett koordinaterna för tre punkter som vi måste göra. Bestäm funktionsuttrycket. Då gör man det i GeoGebra. Så vi går in på GeoGebra. Kolla hur det ser ut här. Det vi ska göra nu är regression. Det har vi gjort på räta linjer förut också. Och det här kan man göra på flera sätt i GeoGebra. Men vi ska använda samma sätt som vi gjorde förut ungefär. Det vill säga man gör kalkylblad. Skriver in punkterna man hade. X var 0, y var 0. X var 1. Y var minus 1. 2. Y minus 4. Så då hade vi våra tre punkter. Sen markerar vi dem. Går på två variabels versionsanalys. Då ritar den upp punkterna i ett konstigt koordinatsystem. Sen ska vi gå här nere på regressionsmodell. Förra gången tog vi linjär. Nu ska vi ta polynom. Och polynom av andra graden. Det vill säga vi ska ha en andra gradsfunktion. Och det blir automatiskt här nere. Så då får vi hur vårt ser ut. Y är lika med minus x upphöjt till 2. Det vill säga, det fanns inget sånt här C. Så funktionsuttrycket f av x är minus x upphöjt till 2. Då har vi fått fram hur formeln ser ut för den här kurvan. Funktionen alltså. Så det är hur vi ska göra typ hela tiden här. Okej. Vi tar det till exempel. Bestäm ett funktionsuttryck på formeln y lika med ax upphöjt till 2 plus c. För andra gradsfunktionerna som anges till värdetabellen. Ja, då ska vi skriva in de här. På samma sätt. Så vi har alltså tills jag har de här siffrorna. Så, vi laddar om sidan. Vi går på kalkylblad igen. Och de siffror som var minus 2. 1, 0, 1 och 2. Och x. Och så hade vi 9, 6,
5, 6 och 9. Vi markerar två variables. Och så ska vi välja här nere. Nu står det ju ingen just nu. Den vill flytta på sig. Ingen. Vi skulle ta polynom. Andra graden. Och då får vi fram hur den ser ut. Det är lika med x upphöjt till 2 plus 5. Så vår funktion ser ut i lika med x upphöjt till 2 plus 5. Så vi låter GeoGebra göra allt jobb. Vi ska ta lite mer tillämpningsvarianter här. Nicky har fotograferat en regnbåge som vi ser på bilden här. Hon uppskattar regnbågens höjd till 30 meter. Ja, det ser vi här att högsta höjden är 30. Och regnbågens bredd till 80. Det vill säga att den går där till dit. 0 till 80. Hon tänker att regnbågens form ungefär, åtminstone ungefär, borde kunna vara som en andragradsfunktion. Och så lägger hon in den i ett koordinatsystem som vi ser på bilden. Hjälp Nicky att bestämma ett funktionsuttryck som beskriver regnbågens form. Ja, och vi behövde ju tre punkter. De har vi ju. Så vi sätter in det i GeoGebra. Igen. Laddar om. Xen var alltså 0, 40 och 80. Y-värdena var 0, 30 och 0. Parkera. Funktionsanalys. Polynom. Och så får vi vår funktion där. Vi ska skriva upp den. Nu kallar jag det för fx istället för y. Vi har alltså minus 0,0188 x upphöjt till 2 plus 1,5x. Nu ska jag lägga till en B-fråga här också. Jag vill veta hur hög regnbågen är. Halvvägs mellan, här har vi symmetrilinjen, här borta. Det vill säga 60 steg åt höger. Här borta vill jag veta hur hög den är, det vill säga här uppe. Hur hög är regnbågen där borta? Vi vet ju att koordinaten för x här är ju, det är 0 där, det är 40 i mitten, det är 80 där, alltså måste den ju vara 60. Jag vill veta hur högt upp den är. Och det gör jag ju nu superenkelt i GeoGebra med den här funktionen som vi har. Då har vi fått den här, då vill vi veta här borta, hur högt är det där borta. Jag kan läsa av det, men det är jättesvårt. Mycket lättare att använda funktionen som finns här nere. Här. Jag kan ju skriva in att jag vill veta vad y-värdet är när x är 60. Så jag skriver bara 60 och trycker på enter. Då får jag 22,5. Så högt upp är den där. Y är lika med 22,5 meter högt. Så jag kan ju kolla det överallt hur högt den är, den här bågen, om jag vet x-koordinaten. Så det var en liten bonusfråga. Sista exemplet. Bilden visar en fontän i Seoul. Den ser ut som en andragradsfunktion ungefär. Avståndet längs vattenytan från en stråles start till dess att strålen träffar vattnet är ungefär 2,3 meter. Så om vi ritar in den här nu att den ser ut så här ungefär. Så här emellan är det 2,3 meter. Högsta höjden, det vill säga avståndet där till dit, är 3,1 meter. Antal trådens bana har samma form som en andragradsfunktion. Det
en funktion som beskriver strålens bana. Då behöver vi få in den här formen i ett koordinatsystem. Vi tänker oss, och det här kan man ju lägga lite grann som man vill. Men jag tänker så här att jag tänker att den börjar där och så går den så här ungefär. Därför att nu vet vi ju, vi behöver ju veta tre punkter för att få fram funktionen. Den här har vi. Den är 0,0. Den här vet vi också. Därför att avståndet här var ju 2,3, så det blir ju 2,3 på x och 0 på y. Sen vet vi också den högsta höjden här. Vi vet att som högst är den 3,1. Och vi vet också hur långt till höger den ligger. Därför den ligger mitt emellan nollställena här. Det vill säga den ligger på symmetrilinjen. Och symmetrilinjen är ju 0 till 2,3. Och det är hälften. Det är 1,15. Så då har vi våra tre punkter. Det vill säga, vi ska lägga in det i GeoGebra igen. X-värdena var 0, 1,15, kom ihåg punkt och inte komma, och 2,3. 0, 3,1 och 0. Som vanligt. Och vi får fram våran funktion. Och här är det lämpligt att avrunda till lite färre decimaler. Skulle jag säga. Så vi skriver att funktionen. Oj. Det blev. F av x. Lika med. Vi avrundar till två decimaler säger vi. Så minus 2,34 x upphöjt till 2 plus 5,39 x. Så där har vi vår funktion. Så det var hur man använder regressionsanalys för andra gradsfunktioner.